kläder någonstans. Det kanske går bra. Till höger här, i min brors arbetsrum. Det kanske går bra. Vad välkomna det ska vara. Så trevligt att se. James! Var är James? Han är aldrig här när man behöver honom. I den här takten blir vi inte färdiga i tid. Faster Amy, har du sett James? Nej, jag har inte sett honom på hela eftermiddagen. Cynthia! Du måste gå och byta om. Dina gäster har börjat komma. Och nu ser jag till dem att lägga sina kläder i din pappas arbetsrum. Nej, dit skickar jag musikerna. Allt detta skulle ju James ha ordnat. Ja, jag sa till din pappa redan för 20 år sedan att han inte skulle anställa honom. Nej, då. Vad var jag nu då? Faster, jag går upp där. Gör det. Du, se om du kan hitta James. Han kanske är i köket och hjälper kokerskan. Det är troligt att han är i serveringsrummet och klämmer på hennes bullar. Bullar? Nej, jag kanske skulle ta... Nej. Men jag kanske kan... Nej. Nej, det är bäst att jag också går och letar efter honom. James! James! Många var och kallade, men få svarade. Åh, den satt fint. Jag tror jag tar en till. Vattnar blommorna, Miss Amy. James, gå nu och byt om och se till Miss Cynthias gäster. Ja, Miss Amy. Och James. Ja, Miss Amy. Be musikerna att de börjar spela så fort de är färdiga. Ja, Miss Amy. Och James. Ja, Miss Amy. Ring till affären, till Johnstons, och fråga vad som har hänt med min födelsedagspresent till Miss Cynthia. Den har inte kommit fram. Jag förstår, Miss Amy. Och James. Ja, Miss Amy. Ta in tårtan i matsalen. Jaha, Miss Amy. Och James. Ja, Miss Amy. Gå ner i köket och se till att kokerskan är klar. Ja, Miss Amy. James. Ja, Miss Amy. Jag talar med kokerskan själv. Så tråkigt, Miss Amy. Bra, James. Vill James ta dem här? Faster Amy. Ja. Pappa envisas med att stiga upp. Nej! Men han lovade doktorn att använda rullstolen. Jag hade ju hoppats att gikten skulle hålla honom i säng nästan ända till imorgon. James! Ja, Miss Amy? Om nu Mr. Harcastle envisas med att stiga upp, se till att han icke röker och icke dricker. Det kommer att hålla mig upptagen resten av kvällen. Cynthia, du får nu se till, förstår du, att din pappa inte kommer i någon kontakt med dina konstnärsvänner. Du vet vad som hände förra gången. Glömmer man inte i första taget, det fasten. Det var så rysligt. James! Ja, James! Ta bort staffiet, ta upp det i ateljén och töm askkopparna, James. Ja, Miss Amy. Och så. Staffiet upp till ateljén var... Glöm det. Jag kommer. Äntligen! Sa. Bannat! Jag skrämmer så där, James.
Slå upp en konjak åt mig istället. Kan det verkligen vara bra? Gör som jag säger, James. Om min syster Amy fick veta ni lägger er halva er avlöning på hundkapplöpning, jag skulle nog åka ut direkt. Förvisso, förvisso. Men om ni å andra sidan er syster fick reda på att ni röker och dricker, så skulle ni åka i säng direkt. Förvisso, förvisso. Slå upp två konjak, James. Det låter bättre. Behöver verkligen en själv också. Er konjak, varsågod. Åh, tack James. Se, man skulle inte kunna tänka sig ett litet förskott. Skulle man inte alls kunna tänka sig. Synd, jag har ett stensäkert tips till sig kväll. Flygande jumbo. Ja, är det en hund eller en elefant? Det är en hund. Ja, fast med min vanliga otur så springer den väl som en elefant. Nu tar vi den, James. Ja, in i dimman. Se upp där nere! Här kommer den! Åh gud, det är Amy! Fota bort det här, James! Det är James! Det är James! Det är James! Nej, inte där. Det är min systers favoritantikvitet. Ja, då ger vi den till faster Ester. Nej, det är Jonathan. Hur mår du nu då? Alldeles förträffligt, kära syster. Är det riktigt säkert? Nej, men vad är det där då? Men vad är detta? Ja, vad är detta? Det är min giktmedicin. Smakar alldeles förfärligt. James, ta bort den där. Ja, vi ser det. James! Ja, visst är det min. Ringde ni till affären? Ja, men de stänger tidigt idag. Nej! Jo. Nej, men så tråkigt. Nej, men vet du, då har jag ingen födelsedagspresent till Cynthia. Ja, men du kan väl ge henne din förbannade grammofon. Om du inte uppför dig ordentligt, då talar jag med din läkare och han skickar dig sen ögonblickligen. Kommer du nu ihåg vad han sa? Du får inte röka och du får inte dricka. Nej. Ja, men James, du kommer det flera gäster gå till hand om nu, bla, bla. Ja, vi ser ja, så. Och om den där förbannade doktorn fortfarande kvar, så säg åt honom att jag inte vill träffa honom för det är dags att skriva ut dödsattesten. Det ska jag se till. Hans dödsattest. Det hade varit mycket bättre om du hade stannat i din säng. Ja, alltså, det tycker du, Amy. Men det är så att vi har en del affärer att sköta, förstår du. Min advokat kommer hit ikväll. Åh, Mr. Piper! Ja. Din festman. Hörru, Jonathan, Mr. Piper, han är inbjuden till festen, inte för att diskutera några affärer. Ja, det var inte ängslig du, Emmy. Han hinner säkert prata om kull dig också. Nej, vet du vad? Nej, vi skånar den här Hickory Wood-affären. Jag fick ett telegram från Bill Hickory Woods advokat. De kommer hit ikväll. Det tycker jag var mycket tråkigt att höra på Cynthias födelsedag. Ja, det kan inte hjälpa sig, Amy. Vi har letat efter Bill Hickory Wood i flera veckor. Ja, Jonathan, jag måste nu verkligen få säga. Nej, det måste du verkligen inte alls få säga, Amy. Hej, pappa, hur mår du? Oh. Känns det bättre? Sluta med det här klapset. Pappa, ja. Nu kommer någon som du måste träffa. Mm. Här är Clifton Weaver. Mr. Hardcastle, Cynthia har berättat så mycket om er. Och jag som inte har hört ett skit om er. Bry dig inte om pappa, han låter mycket värre än vad han är. Det här är faster Amy. Ja, hon är mycket värre än hon låter. Förtjusande. Jag har bett Clifton stanna över helgen. Jaså, det har du, ja. Och det gör han. Vad är det där? Clifton letar rama in det som födelsedagspresent. Ja, men vad är det? Min sista målning. Ja, det hoppas jag verkligen. Ditt självporträtt. Ska det hängas? Skjut det. Klippta man sig de här borta. Jag ska hjälpa dig. Ta den. Ja. Ja, om inte sånt lockar in i nytt dryckenskap så inte vet jag. Det tar nog en tid innan man vänder sig, Mr. Hardcastle. Det här är så kallat ett tecken på ny rörelse i konsten. Ja, rörigt är det åtminstone.
konstigt är det också. Vad vet ni om sånt förresten? Clifton är en av våra främsta konstkritiker. Nej, det var som fan. Då måste jag få bjuda på en drink. Det var väldigt, väldigt. Kan man få en singaporslin? Jag sa drink, inte någon jävla trafikolycka. Var har du hittat honom? Clifton, jag tror att det är bäst att du går och byter om. James visar vägen. James? Ah, är bekänt. En underlig figur. Ja, det verkar som sådana skulle samlas här. Advokat Piper är här. Åh, släpp in honom, James. James, vill du vara så vänlig och visa Mr. Weaver till hans rum? Naturligtvis, Miss Cynthia. Min familj. Och du, pappa... Advokat Piper kommer väldigt tidigt. Ja, han tänker röva bort din faster. Nej, nu är du så där förfärlig. Nej, vi ska avsluta den här hickorvodaffären, Cynthia. Men ska det ta lika lång tid för Piper som att fria till din faster, så blir vi säkert aldrig klara. Advokat Piper! Du ska inte fjäska för honom, Amy. Pappa, titta vad som har kommit. Så det hade varit någon stak i honom bara han släpade ett altaret för länge sedan. Det är helt enkelt en riktig jävla jättetönt. Hej, David, så ska du inte säga om doktorn. Jag pratar inte om doktorn. Jag pratar om den där blikfeta, ankrävade gamle... Tjenare, Piper. God afton, Miss Amy. Vi borde umgås lite oftare. Och prata för dig själv, du. Nu har vi ju uppgörelsen med er. Ja, naturligtvis, Mr. Hardcastle. Och Miss Cynthia, jag hoppas att ni hade trevligt på er födelsedag. Ja, tack. Tack för att jag fick komma. Jag går inte på så mycket festligheter nu för tiden. Förvånar mig inte alls. Nej, nu kör vi igång med affärerna, Piper. Ja, naturligtvis, Mr. Hardcastle, naturligtvis. Då ska vi se, där har vi den, ja. En överenskommelse gällande legata 10 000 pund till Billy Hickory Wood. Stämmer. Som i nedanstående ska benämnas gåvotagaren. Och ska Jonathan Hardcastle i det följande benämnas givare. Ja, men skit i preludierna, Piper. Pappa, vem är Billy Hickory Wood? Bill? Jo, det var så förstående att Bills far, Samuel Hickory Wood och jag, vi var kompanjoner och bästa vänner i Manchester för 20 år sedan. Och Billy jobbar hos mig när han var liten grann. Ja, men 10 000 pund är ju mycket pengar. Ja, det är en liten bunt. Ja, det är det. Men Samuel hade stor del i våra framgångar innan han gick och dog helt utfattig. Jag tycker bara det är rätt och riktigt mot Samuel att jag på något sätt tar hand om hans grabb. Och förresten, pengarna är skattefria. Oh. Du fick väl med det där att du förutsätter att nu nämnde Billy Hickory Wood den enda nu levande släktingen till den nu avlidne Samuel Hickory Wood. Förutsatt att nämnde Billy Hickory Wood är den enda nu levande släktingen till den avlidne Samuel Hickory Wood. Men varför det? Ja, alltså, skälet till att Samuel gick och dog helt utfattig var att hans många oerhört tjuvaktiga släktingar mjölkade ur honom vartenda öre vi hade tjänat ihop. Alltså jag ringer inte emot det är billigt 10 000 då var en snäll grabb, lite långsam kanske. Kunde aldrig lägga ihop två och två. Men om det nu dyker upp fler hickorivodar så kommer de här 10 000 att smälta ihop som en snöboll i helvete. Precis som Samuels pengar. Vad exakt stod i annonsen, Piper? Ja, den har jag här, då ska vi se. Ska eventuella efterlevande ta kontakt med er här? Ja, du tänkte väl inte släpa i några döda? Mm, och det är inga andra hickorivodare som har tagit kontakt med er? Nej, bara Bill Hickorivod och hans advokat. Och de kommer som jag sa ikväll. Ha? Och dyker inte upp någon mer Hickorivod, så det var bara att skriva under pappren och lämna över pengarna. Ha? Då har du pengarna med dig, Piper? Ja, visst, Mr. Hardcastle. Åh, men Jonathan, du tänker väl inte överlämna pengarna kontant? Jo, visst tänker jag det. Ja, då var vi av med det, så... Gör lite nytta nu, Piper. Arbeta. Dansa med min syster. Jaha, med största nöje. Och se till musiken att fortsätta spela. Jaha. För det är ju jag som står för fiolerna, Piper. Miss Amy. Ja, du borde trivas ihop med de där operettfjollorna. Pappa. Du är hemsk. Ja. Ja. Ja, men vad skulle du göra utan faster Amy? Supa mig asfull. Där ser du. Det bättrar dig aldrig. Nej, jag tycker jag är bra som jag är.
Men du borde tänka lite på dig själv, du min flicka. Häng ihop de där fjolliga målarkluddarna. Sluta nu, pappa. Och allt det här konsttjafset. Jag tycker att det är värdefullt. Jag tycker det är värdelöst. Det är på tiden att du stadgar dig, min flicka. Ja, jag vet. Du vill bara att jag ska få barn och gifta mig. Ja, fast helst i omvänd ordning. Eftersom du nu så hemskt gärna vill att jag ska gifta mig, så kunde du glädja dig att höra att jag kanske kommer att förlova mig helgen. Nej, hör man på? Och med vem då? Ja, han är inte friat än. Men Clifton Weaver. Va? Clifton Weaver! Över min döda kropp. Jag har inte bestämt vad jag ska svara än. Du får svara vad du vill, bara svara nej. Ja, men han har både charm och stil. Charm och stil låter som en jävla damstrumpa. Rulla ut mig. Gifter med det där så kommer vi lära barn och likna era tavlor. Jaha, vad skulle det vara för fel på det då? Cynthia, om du tror att jag vill ha barnbarn som ser ut så där, så tror du fan är fel. Kom in. Jag kommer. Alla vill ni vänta på tecken från mig? Ah, där är ni ju. Det var ingen som öppnade och det stod välkommen på dörrmattan så vi klev in. Sökandet kan avbrytas. Den eftersökte förmånstagaren är återfonden. Får jag lov att presentera Billy Hickory Wood. Billy. Harry. Skulle ni vilja vara så vänlig och tala om för Mr. Hardcastle att Billy Hickory Wood har anlänt med sin juridiska representant Charlie Barnett. Jaha, kan jag ta era saker? Åh, tack min gode man. Tack min gode man. Och era saker. Tack min gode man. Man. Vi ska inte ta av hatten. Nej då, det är ingen fara. Så ja, Billy, nu är jag alltså din advokat. Varför det, Charlie? Jo, du vet, den här Mr. Hardcastle, han satt ju ut en annons. Och vad jag förstår så vankas en hel del slantar här. Och då måste man ju ha en juridisk representant. Och du vet, det är ju onödigt att lägga ner en massa pengar på sånt där det räcker att sätta på sig en snygg kostym och hatt. Ja, men Charlie, vi vet ju inte vad det är om jag har inte träffat den här Hardcastle sen jag jobbade hos henne när jag var grann. Ja, men Billy, varför tror han har lagt ner sånt besvär för att få tag i det då? Man kanske undrar vad som hände med den där rörtången som försvann. Billy, den här Mr. Hardcastle är en storfräsare. Vi måste göra ett ordentligt intryck på honom. Så vad du gör, berätta för Guds skull inte att du bara är målare i min firma. Varför inte det? Nej, men du vet, det är ju inte elegant. Den här Mr. Hardcastle, han vältrar sig i klöver. Ja, det ser man. Titta, till och med statyerna röker cigarr, Charlie. Billy, ge hit. Oj, ursäkta mig. Mr. Hardcastle? Nej, jag söker honom faktiskt själv. Arnold Piper, jag är Mr. Hardcastles advokat. Från advokatfirman Piper och Chelsea. Åh, oh, vilket sammanträffande. Ja, själv kommer jag från advokatfirman Barnett och Manchester United. Nej. Nej, alltså från den gamla välkända hela engelska advokatbyrån Barnett och Kock. Jaha, då är det ni som är... Det är jag som är Barnett. Men då är det ni som är Kock. Nej, jag är mer åt målarhållet. Nej, och det är allt en tabbe. Nej, det här är den kände förmånstagaren, Billy Hickory Wood. Jaha, det är utmärkt, alldeles utmärkt. Ja, inte sant. Och jag är hans advokat. Ja, så verkligen. Det är väldigt konstigt att inte vi har träffats förut. Nej, jag har ju inte varit så länge i branschen. Jag är bara Barnett.
Och så har jag ju varit upptagen av mycket invecklat fall. Jaha, vadå? Ja, fallet med det rosa sovrummet. Jaha, mycket intressant, mycket intressant. Var har ni i byrå då? Byrån har vi i... Den har vi i... I sovrummet! Han är för rolig. Nu kommer Mr. Hardcastle. Nu gäller det, Billy. Nu gäller det. Åh, undan, Piper! Nej, men Billy Hickory-Wood, god dag! Gamle skämtare! Jag såg på direkten att det var du. Med det där? Charlie, barnet, hans advokat. Och egen advokat, jag tackar, ja. Du har kommit upp där sen du jobbar för mig i fabriken, Billy. Vad sysslar du med nu för tiden? Jag är målare! Och nej, gud, inte en sån till. Ja. Det kanske är ett snäpp bättre än att jobba i fabrik. Vad föredrar du, Billy? Akvarell, pastell, gouache? Jag föredrar akvarell, pastell, gulasch. Ja, och husfärg och listfärg och betongfärg. Ja, man får vänja sig vid hans speciella konstnärshumor. Det är bra att han har sinne för humor. Han har en del gemensam med min dotter. Hon målar sig själv. Är det inte svårt att komma åt på ryggen? Ja, han är för rolig. Nu kör vi igång med affärerna, Piper. Billy, nu gäller det. Säger han 10 så klämmer du i mig 20 på direkten bara. Billy Hickory Wood. Jag har för avsikt att skänka dig 10... Jag vill ha 20! 10 000 pund. Kontant. Ja, under förutsättning att du är Samuel Hickory Woods ändå nu levande släkting. Lev då, grabben, för fan, lev då. Ja, men res då, grabben. Jag tål inte folk som kryper för mig. Är någon av din fars släktingar i livet? Nej, inte någon jag känner. Ja, det här var nog lite chockartat för min klient Billy. Jag tror att vi måste konfronteras lite grann. Angående de juridiska detaljerna. Ja, jag förstår fullständigt. Rulla ut med Piper. Ja, ni två stannar naturligtvis över helgen. Vi har fest ikväll, vi måste klä oss. Ja, det är kallt utan kläder. Ja, han är tokig pojke. Kallt utan kläder, grabben. Med 10 000 pund så kan du klä dig i stålar. Tänk om jag har några släktingar som lever då. Skit i dem nu, huvudsaken är att de inte dyker upp här. Då är det bara vi som kan kamma hem stålarna. Billy, fick du tag i din födelsattest? Ja, den har jag här. Bra, om vi ska stanna kvar här nu så måste jag ordna fram ett par smokingar. Ja, och jag måste hem. Vadå hem? Jag lovar Winnie att vara hemma tidigt. Du skulle inte ha lovat den där brulépuddingen någonting. Hon är skarp, Winnie, det är skalle på henne. Ja visst, det är väl i så fall det enda. Nu är det så god att stanna kvar här tills vi har kammat hem pengarna. Frågan är bara vad man kan gömma undan dig i 5 minuter. Kom, Billy, kom igen. Ja, förlåt mig, jag kunde inte undgå att höra. Jag höll just på att rengöra nyckelhålet här. Med örat, eller? Ja, en ful vana, det medges. Men ganska praktisk ibland. De här smokingarna kanske skulle komma till pass. Nej, men det är ju alldeles utmärkt. Precis vad vi behöver. Ja, förlåt att jag säger det, men situationen är onekligen ganska komisk. Ja. Ja, jag menar, han utger sig för att vara porträttmålare. Och ni utger er för att vara advokat. Och mig ger ni en 5 så håller jag käften. Det är utsugning. Nej, utpressning. Vad skrattar du åt? Jag vet inte. Ni är medveten om att det här är blodspengar. Jag behöver en transfusion. Det är sista 5-puntsedeln jag betalar ut. Den kommer i rätta händer. Jag har ett säkert tips till hundkapplöpningarna ikväll. James, är det någon som har svett? James! Vem är det där? Det låter som Clifton Weaver. Han är kritiker och konstkännare och... Ja, han kommer säkert att avslöja att ni inte är konstnär. Nej, då sticker jag hem. Nej, du kommer tillbaka hit och håller käften och låter mig sköta snacket. James, det verkar som jag har förlagt min smoking. Har ni verkligen det? Ja, har jag inte det? Nej, jag har just snott den, gjort den i ordning. Här är den, varsågod. Jaha, tack, det var väldigt vänligt.
Och hur är det med byxorna? Ja, hur är det med byxorna? Ja, vad är de? Jag har just pressat dem. Ja, men det där är ju rena dragspelet. Ja, här är det drag i brallan. Oroa er inte, vi ska pressa upp dem så de blir som nya. Ja, tack. Vi har visst inte träffats, mitt namn är Clifton Weaver. Nej, men vi har visst samma skräddare. Har vi? Ja, Kalle Julabo. Charlie! Charlie, barnet, det är jag. Jaha, det är ni som är här tillsammans med konstnärsvän, Mr. Hickory Wood. Jag skulle gärna vilja se någonting av hans arbeten. Vet när man visar någonting för tillfället? Nej, det hoppas jag inte. Ja, jag träffar väl honom senare. James, ja. Glöm inte byxorna. Oh nej. Gå nu ner en trappa. Ta på dig de här kläderna och gör ett underverk. Kom tillbaka och försök att se ut som en gentleman. Ja, det skulle verkligen vara ett underverk. God afton. God afton. Mitt namn är Hickory Wood. Robert Hickory Wood. Jag gick fel i trädgården så att jag kom in. Jag kommer med anledning av annonsen i tidningen. Jag söker en Mr. Hardcastle. Träffas han? Nej! Ansiktet. Det är otroligt. Det är skrämmande. Så farligt är det väl inte. Jag söker en Mr. Hardcastle. Träffas han? Nej! James, vakta dörren då. Lita på mig. Ja, jag kanske borde presentera mig. Mitt namn är Charlie Barnett. Det är jag som har hand om de juridiska detaljerna här. Jaha, god dag. Är du säker på att du heter Hickory Wood? Ja, Rupert Hickory Wood. Rupert? Ja. Vad heter din far? Samuel Hickory Wood. Hur kommer det sig att Billy inte känner till det här? Vilken Billy? Billy, din tvillingbror. Har jag en tvillingbror? Det var lustigt. Lustigt? Det är för fan inte klokt. Du menar att du inte har en aning om att du har en tvillingbror? Nej, inte en aning. Min far gjorde konkurs strax innan jag föddes. Jag har vuxit upp hos en tant i Maffet. Maffet, tack för kaffet. Ja, så var det med den saken. Du har rest hit alldeles förgäves. Ja, men förlåt mig, den där annonsen i tidningen. Jag trodde att det skulle finnas en del pengar att hämta här. Nej, det gör det inte. Mr. Hardcastle tänker ge min klient Billy 10 000 pund under förutsättning att det inte finns några släktingar i livet. Men... Och du tänker väl inte sätta några käppar i hjulet för din egen tvillingbror? Nej, naturligtvis inte. Ja, men då är det väl bara att packa och ge sig iväg. Ja. Förlåt mig, det skulle vara intressant att få träffa den där Billy. Lyssna på mig. Om han går nu och någon ser honom, då kan de ju tro att det är Billy. Och då blir det ju väldigt svårt för oss att förklara, liksom. Precis. Jag föreslår att vi gömmer honom tills festen är slut och sen smugglar vi ut honom. Var ska vi gömma honom då? I serveringsrummet. I serveringsrummet? Tänk om någon upptäcker honom där. Nej, det är ett perfekt ställe. Kockan och jag har klarat oss väldigt länge där. Jag sätter på kaffe och brer några smörgåsar. Okej. Följ med, James. Ja, jag ska bara ha väska. Skit i väska nu. Om du möter någon så låtsas att du är Billy. Hur gör jag då? Se bara korkad ut. Den här vägen. Åh, Mr. Barrett, där är det. Var är Hickory Wood? Han är inne i serveringsrummet, han är ute i trädgården. Man kan inte vara på två ställen samtidigt. Ja, det tror ni, ja. Håll den här. Oh. Så. Tack, Mr. Barnett. Tack, Mr. Barnett. Tack. Skål. Jo, det är så här. Jag behöver hjälp. Det är så att min dotter Cynthia håller på att göra sig till ett åtlöje med den där tönten Clifton Weaver. Ha? Jag vill att Billy ska se till att Clifton Weaver inte hinner fria till min dotter under hela helgen. Hur ska det gå till då? Det inte vet jag. Se till att de aldrig blir lämnade ensamma. Se till att Billy dansar med henne hela tiden. Håll henne sysselsatt. Hon kommer att vara en vacker slamp en dag. Det vore ju bedrövligt om den där tönten Weaver skulle lägga beslag på allsammans. Ja. Ja,
Se till att Billy sätter igång omedelbart. Jag ska tala om för min dotter att han är här. Jo, förlåt, jag frågar, hur känner jag igen er dotter då? Hur är hon? Sån är hon. Åh, fy fan. Om det där är dottern, hur ska då inte morsan se ut? Charlie, Charlie! Jag såg precis att James gick in i serveringsrummet med mig. Billy, det var inte du. Inte, men det var väldigt lik. Billy, det råkar vara din tvillingbror. Jag visste inte att jag hade en tvillingbror. Nej, men det har du i alla fall. Men bryr dig inte om honom. Honom ska vi ta hand om. Billy, nu är det så här att Mr. Hartkarlsson som bor här, han vill att du ska göra honom en liten tjänst. Vill han? Ja, visst. Han vill att du ska underhålla hans dotter Miss Cynthia och göra lite intryck på henne under kvällen. Nej, det går inte. Och innan jag har sagt att jag måste hålla på mig. Hålla på det. Om du sköter dina kort med Miss Cynthia nu så kan du åka hem till lilla Winnie. Med hela potten och lite till. Nej, vad sa du? Hela potten och... Och lite till. Vad är det? Jag tyckte du sa... Lite sill. Och sköter du inte dina kort med Cynthia nu så får du åka hem till Winnie utan ett dugg. Charlie, ja. Hur ser hon ut den där Cynthia? Ja, Billy, håll i det. Där är hon. Du måste göra ett ordentligt intryck på det. Det är redan någon som har gjort det, Charlie. Billy, lägg av. I verkligheten är hon fantastisk. Helt fantastisk. Fy fan, vad säger du? Om du säger det, jag får försöka ge mig påna. Ge mig påna, Billy, det duger inte. Du måste vara mycket mer elegant än så. Hon är inte som din fru Winnie. Nej, Winnie har inte två näsor. Billy, vi tar det här från början. Ja. Vi säger att Miss Cynthia sitter där. Där? Ja, där. Så fort du får syn på henne, går du fram till henne och så gör du så här. Rasande roligt att träffas. Gör det. Till henne. Ja, till henne. Rasande roligt att träffas. Men Billy, du måste ju se ut som om du tycker att det är roligt att träffa henne. Le när du säger det. Le inte för fan. Nej, men Charlie, jag kan inte det här. Jo då, du är jättebra på det här. Sen gör du så här. Jag tror bestämt inte vi har råkats tidigare. Gör det. Jag kommer igen då. Jag tror inte jag har råkat ut för det tidigare. Men du har aldrig träffat henne. Nej, just det, jag har inte ens sett henne. Så gör du så här. Det ska bli förtjusande trevligt att få lära känna er i helgen. Gör det. Ja, kom, Charlie, nu vill jag. Det ska bli trevligt att få känna på det helgen. Men Billy, det är bättre att hålla käften. Ja, det är bäst att hålla käften. Ja. Ursäkta dig och så går du ut i trädgården. Varför det, Charlie? Jag säger att du ska beundra blommorna. Ja, det är bra. Blommorna. Överansträng dig inte bara. Men Billy, vi kom ju överens om att du skulle stanna kvar här inne. Ja, förlåt, Charlie. Och vänta på Miss Hartkarlsson. Ja, förlåt, Charlie. Och jag skulle vänta på dig ute i trädgården. Ja, förlåt. Försök att se lite elegant ut. Ja. Verka intelligent. Ja. Stå rak. Ja. Och du, luta dig lite nonchalant på fåtöljen sådär. Ja. Jag föll. Åh, herregud. Oh, Mr. Hickory Wood. Det är jag som är Miss Hartkarlsson. Rasande roligt att träffas. Detsamma. Thank you.
blir trevligt att få känna på er i helgen. Förlåt? Det är bäst ni håller käften. Jag måste gå ut och på blommorna. På blommorna? Det är jag som Ivis Hardcastle. Jonathans syster. Det råder ett litet missförstånd. Charlie Barnett. God dag. Och ni har redan träffat Mr. Hickory Wood? Ja, och Jonathan sa att han är ju konstnär. Konstnär, min kära dam. Ni står framför Englands svar på Eleonora da Vinci. Ser ni inte geniet i hans ansikte? Den spända blicken, den raka munnen, den höga pannan. Alltså, gör ni? Ja. Nej, jag undrar om Mr. Hickory Wood vill göra mig en liten tjänst. Hickory vill. Ja, säg vad han vill. Ja, det är så här, det är väldigt tråkigt att det är så, för min födelsedagspresent till Miss Cynthia, den har bara försvunnit. Jag har inte kommit fram, och då undrar jag om Mr. Hickory Wood vill göra ett litet porträtt av mig. Ja, det behöver inte alls vara något märkvärdigt, inte alls. Det kan vara någonting i vattenfärg bara. Ja, jag hoppas att ni inte tycker att jag är för framfusig här. Men Cynthia skulle bli så överraskad. Charlie, jag kan inte måla sånt. Ja, alltså han har blivit av med sina paletetten. Oja. Ja, alltså han har förlorat sina målargrejer. Oja. Har han det? Nej, men det gör ingenting. Vi lånar Cynthias. Se nu här vad du har ställt till med. Nu har du ju rört ihop det här med Miss Cynthia. Fan, du skulle ta en chans på henne om du så var den sista mannen på jorden. Om jag var den sista mannen på jorden skulle jag nog inte ha tid med henne. Billy. Det står en kvinna där ute som vill tala med Billy. Hon påstår att hon är hans fru. Winnie! Det är Winnie! Var ju Winnie här? Jag la en lapp så hon skulle veta vart vi hade gått! Billy, kom tillbaka! Nu är det ju så här att vi har kört med en eller ett par vita lögner här i all välmening. Har vi? Ja, visst. Och jag känner ju Winnie. Hon har ju nästan sjuklig respekt för sanningen. Hon kommer att kräva att få reda på vad som är på gång här, och det kommer nog att klämma ur dig. Sen är det förkylt. Nu gör vi som jag säger. Ja. Du gömmer där inne. Här, och jag går ut till Winnie och talar om att du har åkt hem. Nej, men Charlie, man ska inte ha några hemligheter för sin fru. Man ska inte ha en fru som Winnie. Den här vägen. Hej, Charlie Barnett. Tjena. Var är min Billy? Ja, det var precis den frågan jag ville ha faktiskt. Ja, då är du väl glad då. Charlie Barnett, vad har du nu trasslat in honom i? Trasslat in? Vadå trasslat in? Vi är här för att måla fasaden. Jaha, ja. Och var är min Billy? Ja, du vet, Billy tycker inte om att arbeta övertid. Så han åkte hem. Det tror jag inte ett dugg på. Nej, jag såg nog alla de eleganta damerna i salongen, ja. Eleganta damer? Ja, jag tror att du och Billy är ute på dåligheter. Absolut inte. Nej, vi får väl hoppas det. Ja, Billy är i alla fall här någonstans. Och jag tänker stanna kvar här tills jag har hittat honom. Så det är så. Jag vill tala med Winnie! Jag vill tala med Winnie. Jag vill träffa Winnie. In med det där nu. Mr. Barnett, jag måste ha min väska. Mr. Hickory Wood? Ja. Nu har jag tagit reda på Cynthias utrustning. Hur vill ni ha mig? Jag går och tar reda på resten. Och sen får ni göra med mig vad ni vill. Jag har letat efter dig överallt. Nej men varför har du smoking? Va? Nej, inga lögner nu. Vill du inte veta varför jag är här? Alltså, jag fick ditt meddelande och jag ville berätta det för dig med samma. Vi gjorde det. Efter så lång tid är det inte fantastiskt. Jo, verkligen. Det är verkligen ett mirakel. Jag har inte, jag kan inte, jag skulle inte, det är inte jag. Men
Säg det där en gång till. En gång till? Hur ja, då? Men varför pratar du så konstigt för? Pratar? Hur då? Du pratar som om du skulle hålla tal. Nej, snälla, jag tror att ni har misstagit er på flera sätt. Bill eller Rupert? 2 + 2? 4. Du är Rupert. Charlie, du försöker vända min bil emot mig. Din bil, jävlar. Var snäll och förklara för den här damen. Och allt det här fina snacket. Alltså, jag är säker på att han har sagt till de där överklasskärringarna att han är ungkar. Han vill inte ens erkänna att han är far till mitt... Far till ditt... Nej, men kära lilla... Nej, men snälla, jag måste få... Ja, jag med. Gratulerar. Ja, nej, tack. Ja, det är inte jag som är far till ett barn. Nej. Ja, men du vet, han är väl lite chockad bara över att han ska bli farsa. Ja, men varför han blir så fjantig? Alltså, han brukar vara så snäll och rar och nu är han så jättelöjlig. Gå in ner! Vad är det? Lipar du? Nej, men nu är det ju som vanligt igen. Ja, jag är alltid som vanligt. Och jag som trodde att du skulle bli så glad åt... Är det något vi ska käka? Nej. Ska jag bli pappa? Ja, min lilla älskling, ta det lugnt. Och nu har vi fått napp. Ja, men du blev inte lika glad förra gången jag berättade. Förra gången? Är det här vårt andra? Nej, nu går vi hem. Nej. Billy, stanna kvar här och du åker hem och vilar dig. Ja, just det, Charlie har sagt att jag måste ta hand om Cynthia först. Va? Ta hand om Cynthia? Ja, det är snart gjort. Jag kommer bara ha gjort ett ordentligt intryck på henne. Tänk att jag visste att ni två hade damer i kikaren. Men ta det bara lugnt. Jag ska nog leta rätt på henne Cynthia och vrida nacken av henne. Winnie, titta Charlie, det här går aldrig. Men gå efter henne nu då, se till att hon är sysselsatt. Ja, hur då? Men säg att hon är lite sockerpulla då. Ja, Winnie, du är en liten sockerpulla. Mr. Barnett, en mycket knepig situation, mycket knepig. Ni är också en jävla tröst, det måste finnas enklare sätt att tjäna 10 000 pund på än det här. Ja, har ni försökt med bingo? Ni skulle inte kunna ordna fram en smoking till. Ja, jag får väl ta kontakt med en av mina leverantörer. Man skulle inte kunna tänka sig en liten kredit. Nej, tvärtom, kontant. Förresten, ni skyllde mig ett pund för Ruperts smörgåsar också. Vadå, var det sedlar som pålägg eller? Nej, smör. Extra saltat, ja. Bill eller Rupert? 2 + 2? 4. Du är Rupert. Vad gör du här inne? Jag försöker att hämta min väska. Nej, men du, gå in i serveringsrummet istället. Jag måste... Här inne, pappa. Mr. Hickory Wood? Nej. Pappa sa att ni skulle vara här inne och då tänkte jag presentera mig. Det är jag som är Cynthia Hardcastle. Nej, men... Mr... Är det? Mr. Hickory Wood? Ja. Hur står det till? Jo, tack. Det är bra. Charlie Barnett här. Charlie Barnett. Ja, det här är Charlie Barnett. Det är Billys advokat. Min advokat menar jag. Får ni upp något vatten där eller? Det serveras drinkar nere vid poolen. Ni fryser ihjäl där ute. Nej, ingen fara. Jag hämtar en fal. Det är ingen brådska. Vi är kvar här när ni kommer tillbaka. Men det blir med en annan Mr. Hickory Wood. Ja, hon verkar väldigt trevlig. Är ni klar? Förlåt? Är ni klar? Jag har nu tagit reda på resten av Cynthias utrustning. Vad är det hon vill att jag ska göra? Måla av henne. Jag kan inte måla. Försök i alla fall, det kan inte bli värre än Billys målning. Jag letar efter staffliet. Nej, titta, där är det. Den där James. Billy, vill du hämta staffliet? Billy, det är du. Ja, visst. Naturligtvis. Ja. Tillåt mig, jag kan ta paletten så kan ju damen sätta sig ner i fåtöljen. Jag sätter mig i fåtöljen. Det gör jag gärna. Charlie! Jag kan inte hitta Winnie någonstans. Vem var det? Det var bara James som var ute och spatserade lite grann.
Så jag Billy, upp med duken nu så ska vi måla. Ska vi käka? Nej, vi ska måla upp med duken på staffliet här nu. Duken? Ja, den som står där. Ja, så nu ställer du eller sätter damen i den position du vill ha när du ska måla av henne. Ja, jag ställer dem då, Charlie. Ja. Vad gör hon? Dirigerar trafiken eller? Snor du på nu? Ska du måla henne med påssjuka eller? Ursäkta oss. Ursäkta. Ursäkta oss. Fan, nu hör hon inte heller. Vad gör jag sen då, Charlie? Ja, då tar du palettetten så här va. Så tar du tummen så här. In genom hålet så här. Och sen då? Sen tar du penseln så här. Doppar den i färgen så här. Ta bort överflöd i färg så här. Och sen är det bara att sätta igång. Får jag, Charlie? Jag sätter igång. Såja, nu är det bara att sätta igång. Här är duken. Men Charlie, vänta. Vad gör du? Varför gör du inte telskägg på en gång? Vad gör du? Vad gör du? Vad fan gör du? Är du borta? Ja, vad gör jag sen då, Charlie? Nu tar du perspektivet med tummen. Tummen perspektivet. Ja. Och sen då? Målare. Inte tummen, idiot. Måla hennes ansikte. Nej, Billy, Billy. Kom hit med penseln, ska jag hjälpa dig komma igång. Här är ansiktet. Här är hakan. Börja med ögonen som om hon tittade uppåt. Är det där ögonen? Ja. Det här ser ut som två flugor i en hink. Vad är det där röda för något? Hon har krökat! Håret då? Var är håret? Men du kan inte ge en tårstrå till som kan jag fläta i alla fall. Öronen då? Nej, hon är på örat ju. Vill inte det göra att öronen, man hör mer. Sånt öra till och hon bryter nacken av sig. Var är munnen då? Är det där munnen? Hon visslar! Vad har gjort av tänderna då? De har visslat ut! Näsan då? Var sitter näsan? Men Billy... Är det där näsan? Är det där röda nu igen då? Ja, det är krökan. Billy, kom hit, ska jag visa dig var näsan sitter. Här sitter näsan. Ja, det här blir nog värre för er än för mig. Ja, är klar? Ja. Nej! Åh, oh, det var det jag visste! Nej, men Winnie! Winnie! Du är en liten sjuka på mig! Winnie, det är friskt om det här. Nej, ska jag ta itu med senare, Charlie Barnett. Och ni borde skämmas. Flöttkula! Mr. Barnett! Mr. Barnett! Varför inte alla in och dansar? Ja. Vad är det där? Det är Mr. Hickory Wood, han har porträtterat mig. Porträtt av dig? Ja, just det. Ja, det är ganska lik. Nej, vi borde stämma honom för förargelse vecka med månen. Ja. Ah, hör, hör, de spelar vår musik. Får jag lov, Jamie? Så gärna! Oh,
James! Alltid redo. Får jag lite påfyllning, James? Med nöje. Konjak. Ja, tack. Och ta ut det där förbannade porträttet. Ja, med största nöje. Mr. Barnett, där inne. Jag håller Billy Cynthia sysselsatt. Ja då. Det var bra, Rolupe. Jag måste se till de andra gästerna. Det var ju inte så bra för er om det dök upp några fler hickor du bor där. Sådana saker skojar man inte om. Nej. Bill eller Rupert? 2 + 2. 4. Du är Rupert. Vad gör du här inne? Ja, det börjar bli kyligt i trädgården. Varför höll du inte till serveringsrummet då? Där är ni ju. Har ni väntat länge? Ja, alldeles för länge. Hur går det med vår drink i trädgården? Ni kan inte gå ut i trädgården. Varför inte det? Det finns äpplen där. Tänk på det gick för Adam och Eva. Billy. Ja, jag önskar verkligen att jag vore. Ja, gudskelov att det är jag. Är du nu igång igen? Jag har letat efter dig i trädgården. Men var är den där tratten du hade på huvudet då? Tyst! Där. Jag måste på... Den där damen, hon höll på med dig. Gjorde hon? Ja, men jag då? Jag tror inte att hon vill hålla på med er. Får jag fråga vad ni gör här? Ja, jag försöker få min Billy härifrån. Er Billy? Ja, det här är Billys. Ja, du erkänner alltså? Ja, nej. Jag tror att ni håller på att begå ett misstag. Ja, men lägg er inte i det här, ni har ju ingen skam i kroppen. Men snälla, det var det löjligaste jag hört. Löjligaste ska ni säga. Lura hit min Billy för att måla fasaden. Den enda fasad som är målad här är ju er. Nej, men snälla, men vad gör ni? Har han satt på sig den där grejen igen? Han kvävs i den. Jag tror att han ger honom till köket och ser om jag kan hitta konserv. Vad är det som pågår här? Vad är det där? Åh, det är Billy. Vad håller han på med? Han leker trattkantarell. Trams! Kom ut, Billy! Vem är det? Det är husbondens röst. Billy! Kan ni inte vara tyst? Nej, men håll truten på er allesammans. Och ni, min unga dam, skulle ni vilja komma hit? Och du också, Cynthia. Hör ni min unga fröken? Fru, om jag får be. Hur kom du den där manicken? Vilken manick? Ja, manicken på huvudet. Jag tyckte inte att jag klädde i den. Ni måste vara Mr. Hardcastle. Ja, det är klart att jag är. Trevligt att få göra er bekantskap. Men hur fan pratar du egentligen, Billy? Vad är det för ett fjolligt språk du har lagt dig till med? Fjolligt språk? Det är hemskt glad att vi ställer just den frågan. Det var nämligen så att förut var han helt normal, men så plötsligt en dag så gick han på teatern och sen dess har han låtit sådär. På teatern? Men varför hoppar du upp och ner hela tiden? Det måste vara lunchen. Lunchen? Ja, jag hoppar över den. Nej, var lite allvarliga här nu. Mr. Barnett kom hit. Se till att få ut honom härifrån. Och ni, min unga dam, kan jag få fråga vad ni gör här? Ja, då, jag försöker få min Billy härifrån. Han säger att han inte ens känner er. Vi är gifta. Vad håller du på med? Fågelskådning. Vad är det för ljud? Fågelljudet. Var lite förnuftig nu, Billy. Den här unga damen påstår att hon är gift med dig. Ja, just det. Nej, det är hon inte. Va? Är du säker? Ja, hon är gift med Mr. Barnet. Va? Varför sa ni inte det med en gång? Ja, vi hade tänkt försöka hålla det lite hemligt. En lilla fru verkar vara lite över sig given. Det kanske är bäst att ni stannar kvar här i helgen och vilar ut. Ja, så kan ni muntra upp henne lite. Ja, vi får väl stanna kvar här då, lilla Winnie. Men jag förstår inte vad som har flugit i dig, Charlie Barnet. Ska vi stanna kvar här då? Ja, jag hoppas det. Jonathan, du har lovat att sköta dragningen i lotteriet. Ja, jo visst. Jo, Amy, den här unga damen stannar hos oss över helgen. Det är barnets fru. Nej, jag är Billys fru, inte sant, Billy? Ja, hon är lite ifrån sig just nu, men hon blir säkert till sig igen. Vi har fest ikväll. Det kommer säkert att muntra upp er. Nej, jag har ingenting att ta på mig. Oroa er inte för det. Ni kan väl låna någonting av mig. Kom. Här blir det fart och fläkt, Mr. Barnet. Fru Barnet, det här kan bli en andra smekmånad. Nej.
Men vad är, nu är han där igen, klantskallen. Men är det Mr. Hickory Wood inne i den där? Ja, det är hans hörapparat. Åh, den var stor. Ja, han är jävligt döv. Det är inte alls döv, vi hade bara lite lomhörd. Nej, men nu ser jag ju. Jag ser vad det där är ju tratten till min grammofon. Ja, han är väldigt musikalisk också, rena Beethoven. Men hur kom han in i den här då? Han försökte liksom tränga in i musiken. Ja, men se till att han tränger ut igen, Mr. Jag trodde jag var i trädgård. I trädgård? Varför trodde du det, lille Billy? Ja. Du har varit här inne hela kvällen. Men var det alla träden och alla rabatterna? Så, då har jag ordnat en klänning åt Mrs. Barnett. Ja, och resten av gänget ska behöva tvångströjor. Nu är jag trött på det här dårhuset. Du ska ha en konjak. Nej! Va? Vad var det? För fan, ni får ju inte dricka. Va? Ni kör ju. Nej, men... Vill du fixa en konjak till Mr. Hardcastle? Han tar vägen med min konjak. Han gick efter vatten. Vart då? Över ån, jag ska gå efter honom. Han uppför sig så konstigt. Tror ni att han smakar sprit? Nej, fast det tror inte jag. Jag tror bara att han är lite upprörd över det här med pengarna. Ja. Du är tillbaka. Är jag? Ja, det blev lite instängt. I trädgården? Är det där jag har varit? Och du, vad hände med min konjak? Jag har inte tullat av den. Men du rusade ut i trädgården med den. Varför gjorde jag det? Ja, inte vet jag. Såg och hämta konjaken och ta med den, Mr. Barnett. Ja, jag ska... Var är Mr. Barnett då? Han var ju med dig. Nej, det tror jag inte. I trädgården! Ja, förlåt mig. Cynthia, jag är ledsen om jag ger ett förvirrat intryck. Gör ingenting alls. Men skynda dig så vi inte missar festen. Jag ska genast hämta Mr. Konjak och en flaska Barnett. Kanske misstar mig, men jag tycker att Mr. Hickory Wood, han talade helt annorlunda förut. Jag tror att han försöker vårda sitt språk och så glömmer han sig då och då. Ja, jag undrar det, ja. Men han verkar lite frånvarande. Men han ser bra ut. Jag fick inte ens säga tjänare! Till vem då? Till tjänaren, James. Det är för James ut i trädgården. Han plockar vinbär. Men du är becksvart. Ja, det är svarta vinbär. Billy, vad tycker du om klänningen? Oh. Hur tycker jag ser ut? Oh. Som en konfektbit. Och bandet spelar, vill du dansa? Ja, gärna. Vill du dansa, Billy? Ja, kom an, Willy. Jaha. Ja, jag får väl gå dansa med Clifton Weaver som jag lovade. Nej, vänta lite, Cynthia. Cynthia, lilla, du ska inte oroa dig. Men visst är barnet. Billy ska väl inte valsa omkring med er fru? Nej, det är ju inte bra. Men det var ju synd. Det var ju synd till han skulle dansa med. Ja. Han kan väl dansa? Ja, visst. Han kallas ju inte för Steppens son för ingenting. Då ska jag tala om för synd till att han har tingat nästa dans. Jag skulle kanske ta mig en liten sväng om. Ah, Mr. Barnett, jag letar efter Cynthia. Hon har lovat mig nästa dans. Åh, vilken otur. Billy har lagt beslag på henne och resten av kvällen också för den delen. Den där Billy börjar bli riktigt plåga. Jag har gjort upp en hel del planer beträffande Cynthia. Ja, jag kan tänka mig det. Och Mr. Hickory Wood ingår inte i de planerna. Jag skulle bli mycket irriterad om han var inne och trampade på mitt område. Ja, må bäste man vinna då. Det gör jag alltid, Mr. Barnett. Jag har lagt en hel del tid och pengar på Cynthia och jag tänker inte gå tomhänt härifrån. Om ni förstår vad jag menar. Problem, barnet. Jätteproblem. Vad är det nu då? Det är den där Winnie. Hon håller på och pumpar Billy på vad det är som händer här. Vi måste få bort Winnie från Billy. Ja, jag har ett bättre förslag. Vi måste se till att få bort henne helt. Hur ska det gå till då? Jag vet. Sömnpiller. Sömnpiller? Är inte det farligt? Nej, tvärtom. Rena medicinen. Hon vaknar efter några timmar och är hur pigg som helst. Bra, hon behöver sova. Jag säger att hon inte tålde punchbollen. James, ni var det viktig guld. Ja, för det här fortsätter så lär nog vara det. Oh, så där ja, nu blir det piller i punchen.
Bill eller ropet? 2-2. 4. Jag är ropet. Jag letar efter er och en flaska konjak. Skit inte konjaken nu, jag har en mycket bättre idé här. Nej, jag är inte särskilt förtjust i era idéer. Får jag prata med er ett tag? Nu är det så här att Billy, han ska försöka göra ett intryck på Miss Cynthia och hålla henne sysselsatt här under kvällen. Jaha. Men jag tror att hon är mer intresserad av er och ert sätt än av Billys. Tack. Därför tänkte jag så här. Och eftersom den där Clifton Weaver börjar bli en aning otrevlig, så tänkte jag faktiskt att vi skulle fixa undan Billy och låta er ta hand om Miss Cynthia. Åh, en utmärkt idé. Som Billy på dansgolvet. Nej, det är inte så bra. Jag dansar ingen vidare. Det är ju bara att hålla samma takt som bandet. Ja, det är snarare bandet som får problem med min takt. Min högra fot vet aldrig vad den vänstra gör. Billys högra fot vet inte ens om att existerar en vänster fot. Ja. Billy! Oh. Pappa sa att vi ville dansa. Är det damernas? Ja, jag tror det. Ja, då väntar jag nog tills det blir herrarnas. Men Billy! Jag ska bara hämta ett ögonblick. Jag är tillbaka om ett glas vatten. Jag är törstig. Ja, han är så blyg. Han är så blyg, han vågar aldrig dansa när det är mycket folk. Jaså, är det så? Ja. Ja, ni förstår, Mr. Barnett, att jag har ju aldrig träffat någon sån som Billy förut. Nej, Billy är verkligen elegant och charmig. Oh, Billy är verkligen annorlunda. Ja, verkligen. Vilken fest! Du var visst inte så törstig. Ja, vattnet var för kallt. Oh, en kopp kaffe naturligtvis. Försvinn härifrån. Rupert har tagit över nu. Han kan inte dansa. Så det kan inte du heller. Jo då, det ger sig bara jag kommer igång. Men Billy, ger det fel härifrån. Ska det vara mjölk till kaffe? Han tog han vägen? Ja, han gick ut i trädgården och övade lite grann på blommornas vals. Jag går efter honom. Cynthia? Ja? Har du tid för mig ett ögonblick? Ja, visst. Du verkar roa dig. Ja. Jag hade hoppats att ha dig för mig själv en stund ikväll. Jaså, hade du det? Ja, vi har inte haft tillfälle till det än. Nej, jag har dansat med Mr. Hickory Wood. Det har inte undgått någon av oss. Han är helt fantastisk. Du tillbringar ganska mycket tid med honom. Glöm inte att jag också är här. Nej, men Clifton. Jag förstår. Han verkar ha gjort ett djupt intryck på dig. Jag känner honom knappt. Kärlek vid första ögonkastet. Nej, men var inte löjlig. Kära du, det är du som är löjlig. Han är absolut ingenting för dig. Asså, inte det? Vad har han att erbjuda? Inga pengar, ingen framtid. Jag kanske inte är intresserad av såna saker. Kära Cynthia, jag läser dig som en öppen bok. Tumma inte på sidorna bara. Förlåt, jag kanske kommer att störa här. Nej, inte alls. Mr. Weaver skulle just gå. Ja, jag hoppas i alla fall att jag kan få minst en dans under kvällen. Åh, det ska bli jättetrevligt. Jag gillar inte honom. Nej, han kanske inte är er typ. Nej, jag menar, det går inte att jämföra honom med den elegant och charmige Billy. Nej, Billy är verkligen annorlunda. Ja, verkligen. Jag tycker faktiskt att han är annorlunda varje gång jag ser honom. Ja, verkligen. Visst var det? Jag vill bara meddela att jag har tagit hand om Winnie. Vadå, James? Jag har ordnat sovplats åt fru barnet. Ja, men vad bra, du, det problemet löst. Ja, just Cynthia. Jag trodde du var ute i trädgården och övade blommornas vals. Trodde du? Var jag? Kan du inte visa mig stegen? Vilket steg? Stega ut i trädgården nu, du måste vara törstig. Ja, nu går vi ner till poolen och tar en drink. Ja, så törstig är jag inte. Min framtid vilar i hans händer. Vår framtid är det, smoking. Åh, utmärkt. Det här ska väl återgällas på något vis, kan jag tänka mig. Nej, det behövs inte. Jag lånade den av trumslagaren. Va? Ja, han kan ju alltid gömma sig bakom triangeln. Charlie! Ja, vad är det? Winnie ser så konstig ut. Det har väl alltid gjort. Hon tog bara ett litet glas ur punchbålen och nu är hon alldeles knäckt. Winnie har väl aldrig tålt något starkt, men det är väl ingenting att oroa sig för. Kom nu, vi måste försöka hålla dig bort härifrån nu, för Rupert har tagit över. Gå in i biblioteket. Nej, det finns inget att göra där inne. Kan vi läsa den här då? Vad är det då? Telefonkatalogen. Ja.
Åh, Mr. Barnet. Tänk att Billy är fullkomligt fantastisk. Clifton Weaver har inte en chans mot Cynthia. Ja, vad är det jag sa? Lita på Billy. Ja, då det var bara att skriva under pappren. Det verkar inte dyka upp någon mer i Hollywood. Nej, tack gode Gud. Du har väl greppet om portföljen, Piper? Ja, visst, Mr. Hardcastle. Men snälla du, du är i min stickning. Ja, men kära någon då. Ja, men idiot, det ligger 10 000 pund i portföljen. Ja, men jag hade den när jag dansade med mig, men det måste ha blivit någon förväxt. Arrolu, ja. Har du slarvat bort pengarna ska jag ta mig fan tvingad och gifta dig med Amy redan imorgon bitti. Ja, men jag ber verkligen. Och jag tänker sprida ut ett rykte att det var bråttom. Men kära någon då. Vad skrattar ni åt? Ja, jag tänker på alla pengar ni gett mig. Nu ser det ut som om de där 10 000 håller på att gå upp i rök. Usch, vilken otäck humor ni har. Ja, Cynthia, det var en trevlig promenad. Tycker jag med. Ja. Det är inte alltid man tycker om att promenera. Inte? Nej, det är skillnad på promenader och promenader. Men det här, det var en jättetrevlig promenad. Ja. Nej, här är man väl bara i vägen. Jag tror att jag ska ta mig upp till kammaren och titta till kammarjungfrun. Ja, jag ska gå ut med ljuset och släcka hunden. Jag. Ja, var var vi? På promenad. Jag kanske uppehåller dig från festen, menar jag. Nej, nej, inte alls. Jag vill mycket hellre... Ja. Vila lite. Ja. Ja, det är skönt att vila när man har promenerat. Ja. Billy! Vadå? Billy. Ja, det är jag. Ibland vet jag inte riktigt vad jag har dig. Nej, inte jag heller. Hur menar du då? Jag vet inte riktigt. Jag, Cynthia, om jag inte är den som du tror att jag är, utan någon annan som du inte tror att jag är, skulle du kunna tycka om någon annan då som jag tror att jag är? Jag skulle tycka om dig vem det än var. Vad bra. Ja. Cynthia, jag vet att vi inte har känt varann så länge, men jag skulle i alla fall vilja fråga dig om en sak. Jag skulle behöva någon som hjälper mig med tvätten. Tvätten? Ja, och med matlagning och allt sånt, menar jag. Kanske kunde anställa ett hembiträde? Nej, nej, nej. Inte så, menar jag. Jag menar jämt. Det blir så ensamt ibland på kvällarna när man är ensam, menar jag. En hund kunde ju passa. Ja, jo, men... Även en hund behöver ju någon. En matte till exempel. Och tycker du om barn? Mycket. Ja, jag har alltid resonerat så här. Att mina barn, de ska ha en mor. Det låter rimligt. Ja, det är väl rimligt. Vad är det du försöker säga? Ja, vad jag försöker att säga det är att du är du och jag är jag. Och det är ju en väldig skillnad. Men det är just det som är så bra med tanke på alla barnen, menar jag. Med tanke på den här stora familjen som du pratar om så tror jag att det vore bäst om vi gifte oss först. Cynthia, menar du att... Ja, men det är klart att jag menar. Oh. Ge mig bara lite betänketid. Ja. Skulle du tycka om mig... Även om jag inte hade några pengar. Ja, jag tyckte om dig med samma jag såg dig. Åh, Billy. Det här är mycket bättre än att promenera. Vänta här. Ja, ja. Nej, men det är ju en fantastisk idé att ge dig 10 000 pund, Billy! Billy! Nej! Jag ska inte ha de där pengarna! Hur går det? Det går bra. Jag tror att hon är väldigt förtjust i mig. Utmärkt. Då är den där Clifton Weaver ut ur bilden snart. Nu gäller det bara att skriva på överenskommelsen. Nu måste jag berätta sanningen. Nu ska du bara hålla dig undan, va? Ja, jag har bestämt mig. Nej, men du kan inte berätta sanningen!
Då får inte någon någonting. Tänk på mig, tänk på Billy. En gentleman måste alltid berätta sanningen. Och även om jag inte riktigt har varit en gentleman här ikväll, så måste jag göra det i alla fall. James! James! Vad gör ni där nere? Jag ligger lågt. Ni såg vad han sa, va? Ja, några förslag? Ja, eftersom de där sömnpillerna var så bra på Winnie, tänkte jag vi kunde försöka med samma recept på Rupert. Tyvärr, det går inte. Sömnpillerna är slut. Men vi kanske kunde försöka med knockoutdroppar. Knockoutdroppar, fungerar det? Ja, det används med stor framgång inom hundkapplöpningen. Hundkapplöpningen? Ja. Sovande hundar skäller inte. Sovande hundar skäller inte. Det var faktiskt bra. Ja, det tycker jag också. Hundgodis. Varför kommer jag inte på den själv för? Så, nu är det dags för Rupert att bli medlem i kennelklubben. Charlie! Charlie! Jag är färdig med den här nu. Finns det fler delar? Kom hit, Billy. Jag har massor att prata med då. Brr, brr. Vad är det? Brr, brr. Vad är det? Brr, brr. Hallå? Nej, det säger ni inte. Nej, det säger ni inte. Nej, det säger ni inte. Vem var det? Det sa han inte. Och den gick man på. Billy! Din brorsa Rupert håller på att bralla ur. Du måste spela Billy. Ja, men det är väl jag som är Billy. Det är klart att det är du som är Billy. Ja, jag blev lite orolig då. Jag är orolig hela tiden. Rupert är på ingång. Har han berättat sanningen? Nej, inte än. Men jag tog mig friheten att säga att Mr. Hardcastle kanske var här inne. In i barskåpet. Nej, men Charlie, när får jag komma ut igen? När baren öppnar. Var det inte för sent? Hur går det med knockoutdropparna? Jo då, här är knockoutdropparna. Jag föreslår att vi gör i ordning en dundergrogg. Bra idé. Billy, får jag en flaska konjak? Soda? Nej, men vad gör du? Vad gör du? Ge hit! James påstod att Mr. Hardcastle skulle vara här inne. Ja, han har varit här inne, men han kilar iväg till dansen. Regnare? Nej då. Jag tog mig ett dopp i poolen och glömde ta av mig hatten. Ni är inte arg på mig längre, Mr. Bond. Nej, varför skulle jag vara det? Nu tar vi en grogg och firar. Ja, vad skönt att ni tar det så. Ja, 10 000 pund, det är väl ingenting att hänga läpp för. Och här var uppe helt och klart. Vilket glas är det? Det är i mitten. Ett ögonblick, det där glaset är lite kantstött, ser jag. Det är nog bättre att jag tar det. Vi vill ju inte att det ska hända en olycka. Nu tog ni mitt glas där. Det där är mitt glas, det här är ert. Nej, vänta nu. Det här är mitt glas. Det här är ert glas. Det här är Mr. Roberts. Nej. Lägger inte i det här. Mr. Barnet, det här får duga. Ja, vi får hoppas det. Kanske Mr. Barnet vill föreslå en skål då. Hej och hå. Hur känner ni er? Utmärkt, tack. Åh, herregud, jag har sänkt mig själv in i dimman. Nej, nu måste jag ha tag i Mr. Hardcastle. Är det säkert att ni mår riktigt bra? Alldeles. Titta, han börjar likna något. Han ser en smula konstig ut. Ja. Jag känner mig en konstig smula. Han behöver sig en sängfösare. Jag råkar välta ett glas. Billy, kom ut därifrån. Billy. Inte du, Rupert. Ja, men det är väl jag som är Billy. Billy, vad har du gjort? Jag har tagit för en limonadare. Det där är ingen limonad, det är gin. Gin? Det är gin. Ge hit.
Vad ska vi göra? En drogad hickorywood här inne och en drucken hickorywood här ute. Jo, säg James. Ja. Skulle ni vilja säga några ord till alla våra lyssnare? Vad ska vi göra? Om Mr. Hardcastle får se honom i det här tillståndet så kommer han att ändras om de där 10 000. Vi måste få honom att nyktra till snabbt. Jag vet. Svart kaffe. Svart kaffe! Billy, du är full. Nej, vi är allt där det kan bevisa. Hallå? Svart kaffe till Mr. Hickory Wood. Ett ögonblick, det ringer i den andra luren. Hallå? Hallå? Läck ner den där och drick upp det här. Nej, men hjälp! Billy, hur känner du? Toppen! Vad säger han? Hör här! Vi måste... Nej. Hör här! Vi måste ta ut honom i trädgården och ge honom lite frisk luft. Det är lönlöst. Vi får promenera honom här inne. Ingå till jämtör i solen. Det här går ju inte. Du hänger ju bara med, Billy. Hur känner du? Toppen! Jag vet. Alka-Seltzer. Alka-Seltzer, bra idé. Alka-Seltzer, bra. Billy, ta svälden här. Drick det här. Billy, svälj den där. Ja, och drick det här. Oh. Billy, räck ut tungan. Billy, kan du göra så här? Titta. Mr. Hickory Wood, räck ut tunga. Billy, hur känner du dig? Blöt. Jag vet, isbitar på ryggen. Bra idé. Isbitar på ryggen, bra idé. Måste nyckla till igen. Kom igen, häll ner. Jaså, ni dansar här också? Billy, gör så här. Hoppa. Billy, gör så här nu. Hoppa. 2, 3. Jackpot. Jag är så trött, kan vi inte gå och lägga oss? Willy! Nej, vi kan inte gå och lägga. Herregud, vi kan ju inte presentera dem i det här skicket. Nej, de är inte presentabla i något skick. In i biblioteket. Nej, jag går hellre och lägger oss. Nu går ni hellre in i biblioteket. Jo, vänta. Det finns ju en dörr mellan biblioteket och hallen. Jag går och låser den. Bra. Charlie, jag har inget nattlinne. Du behöver inget nattlinne. Mr. Barnet, ja, jag känner mig en konstig smula. Den här vägen. Min konjak. Och innehåll det där inne. Lägg dig, försvinn. Har ni sett Mr. Hickory Wood? Ja, han är här lite till och från. Synd jag berättade just om förlovningen. Ja, att ni inte skickade ett telegram då. Tvärtom, jag tänker göra upp med honom ikväll. Jävlar. Gå in där. Jag kan hjälpa till. Passa den där dörren så passar jag den här. Charlie! Ja, det är barnet. Är Mr. Hickory Wood beredd att skriva på? Ja. Utmärkt. Tillbaka! Förlåt? Ja, så ni är tillbaka? Tillbaka från vad då? Tillbaka därifrån ni har varit. Ja, men jag har inte varit. Har ni inte varit? Det borde ni ha varit. Borde jag det? Ja. Då går jag dit nu då. Charlie! Finns det inga nyckel till den här förbannade dörren? Jo, då någonstans måste det finnas det. Jag har... Kom in. Ja, det var det morsammaste klovne jag någonsin sett. Jag tror jag ser syne. Jag har inte skrattat så mycket som bröderna Brun gifte sig med tvillingarna Nilsson.
Det var så överförfriskande på bröllopsmiddagen så det kunde inte skilja på brudarna. Mycket lustigt. Ja, och det är framdeles inte sikra på att det fick med sig rätt brud hjälp. Det här är otroligt. Otroligt, ja. Men så var det. Och vart det nu fällt så har brudarna för den skulle aldrig sagt ett ord om en sikna brudar, va? Ja, det kanske inte är så intressant, men det är däremot ert ansikte. Mitt ansikte, varför det då? Det är samma gamla ansikte som jag hade när jag var född. Jag vet att jag inte kommer att gilla svaret, men vem fan är ni? Jag är Harald Hickorevod från Norge. Oj då, en till. Var er far handelsresande? Nej, jag träffade aldrig farsgubben. Hans business gick upp i rök innan jag var född. Jag växte upp hos min kära onkel Oddvar. En riktig hedersknyffel, han ljög icke, han fiskade icke, han rykte icke, han drack icke en droppe. Men han dödde i alla fall till slut. När jämbränningsapparaten exploderade. Ett pangslut, James, vakta dörren. Under rådande omständigheter så är väl bevakningstjänst tämligen dyrbar. Jag skulle ju aldrig ha brytt mig om att spela på hundar om jag hade vetat att det fanns så mycket att tjäna på dagens trippel. Ja, ja. Det var jävligt mycket pengar att ge till den nissen. Hur fick du tag i den där? Jag jobbade deltid som taskespelare, entertainer och lommetyv. Här är din plånbok. Och vad har vi här då? Ja, det var besynnerligt. Vad har vi där då? Ett par hängslor. Något mer? Ja, vi ska se. Ja, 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 strumporna dina. Och nu ska vi snacka business. Businessen är stängt. Ja, småfolket. Vetter, nisser, skrump, vetter. Ni hörer. Madame ringde. Ja. Och nåt i saken. Ja, jag såg annonsen i avisen och drog direkt hit för att se vad som finns i potten. Det finns ingenting. Nu ska vi inte vara såna. Jag har stått utanför vinduet och lyssnat och spionerat en halvtimme. Du har stått utanför fönstret och lyssnat. Akkurat, ja. Och min tillstedevarelse här skulle bli ganska besvärlig för hela gängen. Särskilt om jag berättar att vi är tre stycken. Vi är trillingar! Tyst för fan, du får 10% bara du håller käften. Ja, 10% är ett fristen anbud, men jag tror jag tar allt samma, ja. Va? Jag tänker jag kunde föreställa min bror Billy, plocka hem 10 000 och jänta på köpet. Oj, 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 oj. Ah, ni måste vara Mr. Hickorevod. Åh, oh, Billy, det här är en av Missintias goda vänner. Ah, ja? Ja, han vill så hemskt gärna träffa dig. Ja, ja. Ja, han är doktor i konst, stille ben och sånt. Nej, det är inte något fel på mina ben, doktor. Så träffas vi då äntligen. Doktor Livingston, förmodar jag. Nej, Clifton Weaver. Ja, ja. Jag antar att jag borde gratulera. Gratulera för vad? Till er framgång hos Cynthia. Cynthia? Det är bara skitsnack. Jag antar att rätt man vann. Ja, det gjorde han säkert. Ja, ja. Men nu är det dags att prata affärer. Affärer? Vadå för affärer? Er målning. Min målning? Ja, den kan vi tala om senare. Vi ska tala om den nu, Mr. Barnett. Jag talar om ett porträtt av Miss Amy. Ja, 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 ja. Miss Amy, ja. Ni verkar vara influerade av olika stilar. Vad skulle ni säga har påverkat er mest? Spriten. Inte helt ovanligt i konstnärskretsen. Nej, låt oss lägga korten på bordet, va? Ja, så ska du låta korten på bordet. Vi kan bruka mina. Och dra ett kort. Nej, inte det! Jag menar mer bildligt. Ja. Jag har studerat porträttet mycket noggrant och kommer fram till en ja, sak. Men det är att, att Mr. Hickorevod är en mycket stor talang. Ja, det är en mycket stor talang, va? Och jag skulle gärna vilja köpa in en av hans tavlor till mitt galleri. Ska vi säga 100 pund. 100 pund, 100 pund, flera bud. 100 pund, gå för 100 pund. Ja, men det är ju inte... Icke va, gutten? Ja, fan, inte min dag idag. Här har jag check på 100 pund. Va? Om ni vill vara så vänlig och skriva på det här lilla kvittot först, då är jag ytterst tacksam. Ja. Med glädje, kulepenna, Charlie. Och så ryggen. Det är en ren glädje att göra business med dem. Detsamma, Mr. Hickorevod. Tack så mycket. Vi ses. Ja, säkert hedersdoktor.
Snacka om oplanerat intäkterna. 100 pund för den målningen. Vad får jag då? Du får behålla Mr. Weivers plånbok. Tack så mycket, men jag har nog med bekymmer utan den här. Mr. Charlie Barnett. Hon är ursäktad. Ja, det där. Tack. Ja, och nu gäller det att imitera min bror Billy. Det kan du inte. Kan inte. Varför inte? Språket till exempel. Språket? Vilket språk, Charlie? Nej, det är nog inte några problem. Kläderna då? Kläderna? Ja, mina grabbar är uppklädda till tänderna. Aj, aj, jag tror inte kläderna behöver bli till något som helst problem. Vi kanske skulle fortsätta vår lilla konversation ute i hagen. Om de skulle komma in, menar jag. Ja, visst. Där är ju ingen som kan se oss. Jag tror nog att det kommer att lösa sig på ett tillfredsställande måtte. Du ska inte vara orolig för mina kläder, vet du. Jag tror jag vet var jag kan få tag i en alldeles utmärkt smocking. Mr. Hardcastle, jag har tagit hand om er i 20 år. Ja. Och jag måste säga att det är alldeles för kallt för er här inne. Det är ju het som i en bakgrund, James. Ja, just det. Det är alldeles för varmt. Så du ska ju fan i min konjak. Snart hör du väl röster också. Vad var det? Ja, jag ska gå under sig. Tänk, jag har en känsla av att det pågår saker här. Nej, det var ingen där. Det var bara barometern som föll. Men var det Hickory Wood? Ja, han kan vara var som helst. Ja, men leta rätt på honom, James! Jag kommer snart. Ja, pappa, där var det ju. Ah, Mr. Hardcastle, jag ser att ni har överenskommelsen. Ja, nu fattas bara Billys underskrift. Oj. Aj, vet du. Du, vad fan, du verkar väldigt förtjust i sprit. Nej, Mr. Hardcastle, jag dricker inte. Pappa blev mycket glad när jag berättade nyheten. Vilken nyhet? Att vi är förlovade, har du glömt det? Nej, förlåt, jag har varit borta ett tag. Ja, nu tjafsar vi inte mer om det. Kom så skriver vi under, Billy. Jag har ett ögonblick, då behöver vi ett vittne. Om Miss Cynthia sätter sig här. Mr. Hardcastle, det är en sak jag måste bekänna. Jag är inte... Vänta lite. Ja, vad är det? Jo, jag skulle säga... Det är lite skramligt här. Jo, jag skulle säga, vi vet ju att Mr. Hickory Wood faktiskt är Mr. Hickory Wood. Men om man kunde prestera någon form av bevis så skulle det bespara oss en massa besvär. Vad är det du vill ha, Piper? Ja, en födelsattest vore perfekt. Har du någon födelsattest, Billy? Mr. Hardcastle, ni är offer för ett litet missförstånd. Jag är inte... Vad menar ni? Jag har en födelsattest, men jag tror inte att den är nödvändig. I allra högsta grad nödvändig skulle jag vilja säga. Mr. Hardcastle, jag måste bekänna... Jag är inte... Oj! Snälla Piper, vad är det med dig? Någonting slog mig. Vadå? Någonting slog mig! Mår ni inte riktigt bra? Nej, jag har en... Jag tjafsar inte mer om detta, Piper. Kom så skriver vi under. Mr. Hardcastle, jag måste bekänna. Jag är... Ja, alla min lilla äldre falla den och jag var fint det. Snälla, Mr. Barnet, sluta! Vad håller vi på med, Mr. Barnet? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Mr. Hardcastle, jag måste bekänna. Älskling, har du födelsattesten? Ja, jag har den i väskan där ute. Ja, men hämta den då. Ja. Cynthia? Ja, älskling. Låt inte någon som liknar mig skriva på. Nej, älskling. Sätt lite fart! Ja, älskling. Vad är det där? Jag hörde ingenting. Håll käften! Billy, inte sant? Billy, han gick ut! Ja, men släpp ut honom! Skitroligt, Billy! Älskling, jag trodde du gick upp! Varför det? För att hämta födelsattesten. Varför det? Den har jag på med! Tack! Jag har en födelsemärk också. Jag behöver bara titta på det så vet jag vem jag är. Var då? Jag sitter på dig!
Åh, herregud, när hon vaknar också. Jag ska knäcka dig, Charlie barnet. Han har låst in mig i biblioteket. Nej, låst in sin egen fru. Nej, men jag är inte hans fru. Nej, det är ni såklart inte. Är det inte bäst att ni går och lägger er igen? Men, nej, jag lämnar inte Billy. Berätta nu, Billy. Ja, så här är det. Emily, lilla, ska du inte gå och vila lite nu? Berätta nu, Billy, som vi bestämde. Ja, så här är det. Winnie har sagt att jag ska berätta sanningen om... Ja, nu är det någon som tar sig ett glas. Vad hände med ljuset? Jag tror det slocknade, Piper. Ja, det är ingen fara, jag har hittat strömbrytaren. Ta ut fingret ur mitt öra, Piper. Ja, jag vet inte vad det är som pågår här ikväll. Billy skulle just berätta sanningen för oss. Ja, just det. Ja, sanningen. Sanningen är den att jag är mycket förtjust över att Mr. Hardcastle vill ge mig sin dotters hatt. Älskling! Ja, den är inte god att tas med barnet. Kom igen, Piper, upp med pengarna nu. Jag ska nog ta hand om Cynthia och se till så att hon aldrig saknar något. Så ska det låta. Och med 10 000 kommer jag inte att sakna något heller. Harald. Och många tack för smockingen, den sitter som stöpt. Vad har du gjort av Billy? Han sover sött i barskåpet. Åh, herregud. Ja, då var det klart att skriva under. Kom nu, Billy. Ja, nu skriver jag under, Charlie. Jag är protestant. Va? Jag har proteser. Mr. Barnet, nu får du vara nog. Ja, så blir inte detta klart, du, så slänger jag mig med barskåpet. Ja, vad ont jag har här. Vad är det nu då? Skriv under nu, ska vi gå och dansa sen. Skriv under, var det? Var ska jag skriva då? Mina damer och herrar, nu börjar danstävlingen. Va? Danstävlingen? Första pris är en minkpäls. Kom, älskling! Nej, skit i dansen. Jag menar, överenskommelserna. Det är väl inte så viktigt, jag har ingen päls. Och mink skulle klä mig. Och du skulle klä en svinpäls. Det här tar bara några minuter. Ja, men överenskommelsen då? Rulla ut med pipen. Vi tar oss en titt på dansen. Lita rätt på Amy och ställa upp i tävlingen, Piper. Du skulle klä i mink. James, det där var ju genialiskt med danstävlingen. Tack för det. Jag såg ju att ni försökte vinna tid. Det var det där med minkpälsen som gjorde susen. Ja. Vem ska betala den? Mr. Hardcastle? Nej, ni. Mr. Barnet. Vi har bytt skräddare, säger jag. Ja, då hoppas hitta Cynthia här. Åh, vilken otur. Bill har bokat om henne. Det tror ni. Inte någon får se det här lilla dokumentet. Vadå för dokument? Min överenskommelse med Mr. Hickorwood. Vadå överenskommelse? Som advokat kommer jag finna det helt giltigt. Ni kan inte peka på ett enda fel. Det där är ju kvittot på pengarna ni gav för Billys målning. Ni tror inte att jag skulle betala 100 pund för en smörjan. Det var Mr. Hickorwood skrev under. Det var den här överenskommelsen. Varsågod och läs. Jag, Billy Hickorwood, förbinder mig härmed att avsluta min förbindelse med Miss Cynthia Hardcastle. Som ersättning härför erhåller jag Clifton Weaver en summa av 100 pund. Jag tror inte att Cynthias känslor kommer att bestå när hon upptäcker att hans känslor för henne är till salu för 100 pund. Ja, men det är ju inte sant. Tittar man på det här pappret så verkar det sant, Mr. Barnet. Allting är tillåtet i krig och kärlek. Jag sa att jag kunde bli ganska så elak när jag inte får som jag vill. Bedragare! Jag kommer inte hit för att bli förlämpad av er, Charlie Barnet. Var brukar ni gå då? Han tog lådan. Det var egentligen bara det där pappret jag var ute efter. Det här är väl er sak. Ja, sophämtning, ja, jag antar det. Jag ska hjälpa er. Vänta, har ni inte en känsla av att ni har varit med om det här förut? Nej, jo. Mycket dricks för en sopgubbe. Sopgubbe? Nej, överskottsmaterialhanteringsförvaltare om jag får med. Se upp där nere! Här kommer han!
Fyra. Rupert. Barnet. Jag förstår inte vad det är för någonting som händer här ikväll. Ja, det är du inte ensam om. Jag har bara fått en enda liten drink. Jag har en fruktansvärd huvudvärk. Och jag trodde att jag var förlovad med Cynthia nu. Hon var på att dansa med Billy. Det är inte Billy, det är Harald. Ja, jag förstår. Harald? Harald, din andra tvillingbror. Har jag två tvillingbröder? Det blir ju en för mycket. Ni är tre för mycket. Men om det där är Harald, var är Billy då? Billy är barskåpet. Vad är då? Mr. Weaver känner sig lite matt. Ja, passar det. Gäller dig med. Håll dig på mattan bara. Nej! Nu går Billy för långt. Han dricker, flörtar med alla vackra flickor och så sjunger han fräcka visor. Nej, Cynthia. Hur understår du dig och följer efter mig? Du förstår inte det här. Vadå förstår inte? Jag har försökt att förklara det här hela kvällen. Jag är inte den jag sa att jag var. Är du inte? Nej, när jag träffade dig så sa jag att jag var den jag var. Sen måste jag säga att jag var den jag inte var. Och så måste jag fortsätta att vara den jag sa att jag var när jag inte var det. När jag hela tiden ville vara den jag var när jag sa vem jag var. Nu vill jag att du ska veta att jag inte är den jag sa att jag var när jag inte var det. Utan den jag sa att jag var när jag sa att jag var den jag är. Kan du ta det där en gång till? Ja. När jag kom hit sa jag att nej! Jag... Det finns bara en enda lösning på det här. Kom igen. Snälla, Mr. Barnet, det har jag faktiskt fått nog på allt. Där ser ni, det är inte han. Jag tror knappt mina ögon, Billy. Nej, det är det som är haken. Jag är inte Billy. Inte Billy? Det var Mr. Barnet som bad mig vara det. Och jag visste inte om jag skulle vara eller inte vara. Det hjälper inte att du citerar Shakespeare. Om du nu inte är Billy, vem är du då? Jag är... Vem är jag? Jag har glömt. 2 + 2. 4. Han är Rupert, va? Rupert? Billys tvillingbror. Och det där är Harald. Vänta nu, nu tar vi det väldigt lugnt här. Din bror heter alltså antingen Harald eller Billy. Ja. Bra. Både och. Både och. Alltså nu tar vi det väldigt lugnt här. De är 3 stycken. 3 stycken? Ja, det är Mr. Barnet som påstår det. Det är Mr. Barnet som räknar oss. Ja, men du måste väl veta hur många bröder du har? Ja, för närvarande har jag... 2. 2. Jaha. Och jag antar att ni alla 3 är kära i mig. Nej, bara jag, älskling. Men vem av er 3 var det som friade till mig? Bara jag, älskling. Men alla 3 är väl ute efter pappas pengar? Nej, det är bara jag, älskling. Pilska stycket. Tyst, Winnie. Lyssna, jag tar det bara en gång. Och du bara stökar till det. Det här är Rupert, Billys bror. Jag kom hit med Billy, Ruperts bror. Rupert blir förtjust i Cynthia. Cynthia tror att Rupert är Billy. Du tror att Billy är Rupert. Och du dyker Harald upp och låtsas att han är Billy. Harald dumpar Billy i barskåpet. Rupert blir tillfrågad av Billys födelsattest. Harald är i danssvängen och jag är Charlie. Det från början. Va? Ja, de är ju 3 stycken. Rupert älskar Cynthia, Billy älskar mig och Harald ställer till besvär. Ungefär så. Ja. 10 000 pund upp i rök. Nej, varför det? Därför att din farsa sa att om det dök upp fler än en skulle det inte bli några pengar. Ja, men han vet inte om det. Ja, men du vet ju det. Ja, men jag förstår inte varför jag skulle berätta det. Nej, men Cynthia, så kan man väl inte göra? Ja, men visst kan man väl göra så. Nu gäller det bara att bli av med Harald. Du får hålla dig undan och så får Billy skriva på papperna. Det är en utmärkt idé. Varför frågade vi inte dig från början? Det gäller alltså att bli av med Harald. Det här kräver noggrann planering. Låt mig sköta det här. Jag ber James skicka in Harald hit. Vi kan använda den här mattan. Men samma Harald kommer in här så drar du till hans uppmärksamhet och så drar vi undan mattan. Uppfattat? Ja. Några frågor? Nej. Då sätter vi igång. Ja. Han låter som min gamla skaplärare. Men det är en väldigt bra idé. Ja. Den är i alla fall bättre än era gamla sömnpiller. Ja. Men hörni, tänk om nu Harald går in i biblioteket då. Ja, då får ju du och Billy utföra planen där inne. Ja, men var är Billy? Jävlar.
Honom har jag glömt i barskåpet. Det är liksom Hickory Woodarnas stamställe. Billy, kom ut därifrån. Mr. Hardcastle, så här är det. Billy, vakna. Jag är vaken, jag är ledsen, Cynthia. Winnie, ta hand om Billy och berätta det här om Harald. Vilken Harald? Harald, din tvillingbror. Det trodde jag var ropet. Börja inte nu, Billy, jag orkar inte med det här. Jag gillar inte att bli fört bakom ljuset. Jag har varit bakom ljuset hela tiden. Jag gillar inte det, jag vill veta vad som är vad. Slå upp dig, vem som är vem. Vad söt Billy är. Maja, lilla gumman, håll dig till brorsan du. Var inte orolig, det gör jag. Okej, då övar vi det här. Ja. Jag tror att det är bättre att jag drar i matta. Och att ni drar till hans uppmärksamhet. Pass på, här kommer. Jag kan inte hitta James någonstans. Nej, det är ropet. Är du säker? Ja, säkert. Jag måste festa. Nej, förresten, jag tror det. Vakna. Hallå, hallå. Håran, du är fast. In i barskåpet. En ljuva hem. Jag har varit där inne hela kvällen. Det skit i disken. Vad gör vi nu? Försöker vinna tid. Billy och Winnie då? Jävlar, de hade jag glömt. Håll ut, vi är utsatta för en motattack. Det var en bedrövlig danstävning. Ja, det här är ett stort ögonblick för mig, Mr. Hardcastle. Mycket stort. Måndag, gutten. Ja, den här unge mannen har verkligen fallit för det, Cynthia. Du skulle ha hört vad han sa om dig. Då skulle ni ha hört vad vi har sagt om honom. Hey, Mr. Hardcastle, skulle vi kunna ordna det här nu? Hur går det med knockoutdropparna till Harald? En dundergrogg beställt. Mr. Barnes, se till att Billy skriver på rätt ställe här. Ja, men vi måste vänta på James. James, han är ju bara betjänt. Åh, men det är en mycket viktig person. Det är alltid betjänt när man är skyldig, konst. Ja, nu... Var det pappret? Nej, men säg inte att ni har blivit av med pappret nu. Vad är det förbannade pappret? Ja, men det finns en kopia i biblioteket. Ja, jag hämtar den. Ja, jag följer med. Vi kan ju inte vänta på James. Han är alldeles ner i det, Cynthia. Vad var det? 9:30. Men det är bara 8:40. Vi måste ställa klockan i biblioteket. Men vi har ingen klocka i biblioteket. Då måste vi ställa en där. Inte ta hand om Harald. Jag fick inte säga senare den här gången heller. Till vem då? Till min andra bror. Till mormor. Mormor? Vad gör mormor i biblioteket? Läser för morfar. Morfar? Ja, men de har åkt hem nu. Herregud, jag känner inte ens hälften av gästerna i mitt eget hus. Ja, det tackar vi särskilt för. Och titta, här är pappret. Och titta, här är pappret. Men där var pappret, tack, Mr. Barnet. Varsågod, pappret. Tack så mycket. Jaha, då behöver vi bara ett vittne. Och Miss Cynthia ställer sig på min högra sida. Och Mr. Hickory Wood på min vänstra. Så står jag i mitten. Är du klar, min flicka? Ja, pappa. Är du klar, Bill? Ja, pappa. Skriv här. Ni kanske skulle smaka med en konjak först. Ja. Det är Napoleon. Inte ikväll, Josefin. Ja, men den där konjaken kan sänka en hel hundspann. Idiot. Du har precis sänkt ledarhunden. Inte dricka mer nu, Billy. Jo, bara en munfull. Skriva först. Nej, dricka först. Men låt pojken ta en konjak om han vill. Han har någonting att skåla för. Titta på barn, titta. Nu skänker jag pengarna till djurens vänner. Nej. Jag ska gå ut med honom. Han har inte varit ute på hela dagen idag. Nu går det banne med för långt. Jag tänker inte skänka 10 000 till grabb som inte tål en konja. Titta, han är halvvägs upp i lyktstolpen. Nej, du ska inte gifta dig med en galning. Det är uteslutet. Han får ingenting. Hör ni det, barnet? Ingenting. Rulla ut mig. Jag tänker dra i mig några liter av den där punschbålen som alla blir så galna. Ja, jag som inte ens har pengar till hemresan. Det är ingenting att oroa sig för. Kniper du så kan jag alltid låna ut en hacka. Ja, tack. Men jag tänker på Mr. Hardcastle, ja. Ja, han ändrar sig tills imorgon. Imorgon har han kommit underfull med alla Hickory Woodarna här. Vi måste ju skriva på den här överenskommelsen ikväll. Ja, men hur ska vi komma åt papperna? De ligger ju i Pipers portfölj. Där har vi det.
Vi måste få över Piper på vår sida. Det är omöjligt. Ja, kanske Miss Amy skulle kunna... Där har vi det! Vi måste få över Miss Amy på vår sida. Ja, ja, men det går inte. Varför inte det? Nej, hon är medvetslös. Ja, men väck henne. Nej, det går inte. Varför inte det? Nej, av misstag så råkar jag ge henne av punchbålen. Ni har ju också en förbannad förmåga att ge punchbål åt fel personer. Ja, hon ligger raklång på sitt rum. Nej! Gud vet när hon kvicknar till. Där rök vår sista chans. Ja, ja, såvida vi inte kunde få någon att klä ut sig till Miss Amy. Piper är ju närsynt, jag skulle kunna knycka hans glasögon. Och så häller vi honom ett par stadiga konjak. Ja, det enda vi behöver det är någon som kan spela Miss Amy. Ja, jag är för lång. Ja, jag är för kort. Vi behöver någon som är lagom lång. Ja, och med lite pipig röst. Ja. Charlie! Charlie! Jag går och lånar en av Miss Amys klänningar. Billy, vad bra att du kom. Du ska vara med om ett litet maskeradjippo här. Ska jag? Ja, du ska klä ut dig till Miss Amy. Ska jag? Ja, gå in i biblioteket och klä av dig nu. Nej, men Charlie, jag kan väl inte se ut som en dam? Nej, men du har ju din mammas utseende. Ja, men jag har pappas utrustning. Mr. Barnet, jag är ledsen, men pappa ändrar sig inte. Lugn med Cynthia, vi har en liten plan på gång här. Billy håller för närvarande på att klä om sig till Miss Amy. För att få Piper och fixa pappren så vi kan få stålarna. Låter lite krångligt tycker jag. Ja, det är inte så lätt alla gånger. Visst var det? Det här var det närmaste jag kunde hitta. Utmärkt. Ja, nu så gäller det bara att få i Piper ett par raska groggar. James. Ja. Nej, nej. Den här bjuder jag på. Okej, ni stannar kvar här och vaktar. Jag går inte Billy talar om för honom vad han ska göra. Charlie, varför står Billy där inne i bara kalsongerna? Han repeterar. Vadå? Orfefs i underkjolen. Hör, Harald kvicknar till. Hör, Harald kvicknar till. Mässingbedövan. Vår älskade lilla flicka, hur kunde jag komma på en så vansinnig idé? 10 000 pund. Det här måste vara helt galet. Vad var det? Måste vara den där klockan i biblioteket igen. Det var ett jävla liv för att komma från en klocka som inte finns. Vad var det? Jag hör inget. Du hör inget? Nej. Men jag vill bara att erkänna att jag håller på att förlora förståndet. Så rulla ut mig. Jag tänker driva några stadiga jävlar innan ni burar in mig för gott. Billy! Ja? Är du klar? Ja, det är väl ingen där, Charlie. Billy, gör nu precis som jag har sagt. Ja. James är ute och hämtar Piper. Jag väntar på dig ute i trädgården. Äntligen ensamma. Hur går det med överenskommelsen, Arno? Nej. Nöje för arbete. Ole, da, ole, da. Aj, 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 aj. Är vi lite lekfulla ikväll? Nej. Jo. Nej. Jag
hatar våldsamma kvinnor. Vet du vad? Nej, vadå? Jag kan se upp i din näsa. Amy, nu blir han tvungen att gifta sig med dig. Åh, Amy, vänta på mig, Amy. Vänta på mig, Amy. Amy, Amy. Han är fortfarande sjuk, jag ser syne. Åh, Amy. Åh, Aron, jag vill ha min belöning. Aron, är du berusad? Ja, berusad av dig. Och Amy, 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 Amy. Jag är så kär och galen i dig. Och le, adjö. Ach, Aron! Ach, Aron! Har Piper gått? Bra, av med kläderna nu. Förlåt! Snor det på, vi har brådis. Snoren på, säger jag. Aj, det kommer där. Det kommer där innan du åker på en snytig. Av med kläderna. Fan, det är ingen som ser dina yllebrallor. Jävla fel gubbe. Botten upp. Jag har haft en jobb idag. Jag blir galen. Jag hoppas man får ta emot besök. Nej, men James, hur är det fatt? Jag kommer att sluta som källarmästare på Sing Sing. James! Ja, så var vi av med henne. Hur gick det för bilen när han skulle spela fast med Amy? Utmärkt, de är i stort sett på väg att beställa sin bröllopsresa. Ja, det är tur att Piper är närsynt. Gorselå, blev jag av med Harald? Nej, det fungerar inte alls. Han är där ute och dricker grogg med pappa. Ja, ja, den var bra den, Mr. Hardcastle. Måndag, gutten. Det var på Holtefjället. Vad har du gjort av Winnie? Hon är i biblioteket, en aning inbunden för tillfället. I vanliga fall hade jag varit glad för det. Tänk vad lura mig, Billy. Jag trodde inte han tål din konjak. När du skriver på det här så tar vi oss en jättebläcka sen. Här prövar jag test. Skriv på, va? Varsågod. En stjärna faller. Jag skiter om så hela världen faller. Nu ska det här skrivas under. Nej, men Billy, jag måste önska oss något. Nej, jag skriver först. Önska först. Hej. Var det Billy? Ja, han hade lite ont i kistan. Gick han ut? Ja, det får jag hoppas. Ja, jag tror att jag går ut och ser om jag kan hitta honom. Men Billy! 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 Hoho! Kom du dit? Jag gick hit. Därifrån. Nu säger jag för sista gången, Billy, skriv på. Säg inte att du har slarvat bort pappret i en Piper. Ja, det var ju förargligt. Då får vi använda oss av kopiorna. Jag läser bara de paragraferna som måste skrivas under. Det är under förutsättning att inga andra levande släktingar skriv här. Mr. Barnett, stå stilla! Så, kom hit och ta en drink, Mr. Barnett. Ja, det får bli en snabbis. Jag har mycket att stå i. Och du, det var den som knäckte Billy. Nu får du sista kråka här. Men vad, kom hit! Men vad i helvete håller du på med? Stå stilla! Piper, ge mig en konjak! Charlie! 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 Mr. Vad stämmer du för att ge mig en konjak, Piper? Ja, det ska bli. Jag behöver den själv också. God morgon. God afton, god natt.
Såg du vad jag tyckte att jag såg? Men vad tror ni att jag tyckte att ni såg? Jag tyckte jag såg Billy rusa ut i trädgården. Ja, men... Men vem i helvete är det någon som är där inne? Men ni hoppar. Hoppar jag? Ja, det var en skicklig stjärnesmäll. Var är den där drinken nu då? Nu är det två sådana där inne, Pajken. Kan det vara någon sorts hallucination? Ja, det måste en av oss ta reda på. Öppna Charlie, dörren. Charlie! Du hajar inte det här, Charlie! Låt mig ta hand om det här, Billy. Vi måste skriva på överenskommelsen först. Ja, men de andra två då? Vilka andra två? Ja, de andra två idioterna som ränner omkring här och ser ut som den där idioten. Ni menar... Han är borta. Nej, han är där inne. Där? Ja. Ja, han är också där inne bara. Där, men nej, jag är där. Här. Jag är ledsen, jag kan ju inte hitta Billy. Cynthia? Oj då. Vet du någonting om de här två skojarna? Ja, jag är förlovad med honom där. Jaha, då är det Billy. Nej, Robert. Ja, men då är det Billy. Nej, det är Harald. Vad flinar du åt? Det är jag som är Billy. Jag trodde du var tokig, det är du inte. Det är jag som är tokig. Ja, då väl detta deras syster. Var är den där Harald? Väl själv. Nej, men Billy, åh. Det här är väl min Billy? 2 + 2. 5. Ja. James! Kom hit, James. Jaha. Har ni någonting med den här sammansvärjningen i Hickory Woodligan att göra? Nej, det är dumt. Hur är det barnet? Har han det? Ja, det bryr jag alldeles. Nej, det kan man inte säga. Jag tror det inte, barnet. Ja, men... Ja. James, ja. Ni avskedar. Ja, tack. Frukost imorgon som vanligt. Ja, tack. Ja. Piper, Piper, anteckna. Ja. Till Billy Hickory Wood, 10 000 pund. Till Rupert Hickory Wood, 10 000 pund. Till Harald Hickory Wood, 10 000 pund. Det blir sammanlagt 30 000 pund. Jag är jävligt glad att de bara är tre. Får jag lov att presentera? Guten Abend, ich bin Rudi Hickory Wood aus Salzkammergut.